Åh, det är jätte... Oh, jävlar vad de teamar! Nej, okej, det kanske de inte alls gör. Men kolla min marker där borta. Oj, han. What the fuck? Vad är jag tittar på? Massa gullungar. Varför står de still? Ändå. Ja, men det är ju bottar. Det är bottar som inte vet vad de ska hålla på med. What the fuck? Det är likt de skjuter på. De bara skjuter i väggen här, ser du? Ja. Jag tror han blir. Åh, det... The fuck! I'm killing people. Just in you. Jobba, jobba. Ja, jo. Nej. Vi då? Tänk om du hade dött där så hade vi inte kunnat, springa till dig. I'm too busy. Okej. Okay. Okej! Damn, ja, jag tänkte precis säga damn, Charlie. And I make my daring escape. Nej! Gul, kom igen! Vad gör han? Oh my god. Drabba, drabba, drabba. Yellow, fuck you! Motherfucker, fuck. Oh my god, vad låg den var. Två skott typ fick den sönder. En bra placerad nej, så är vi båda döda. Ja. Vad är det för game? Ace och G36. Du får sluta säga game, för du vet vad jag gör i mina videos. Fuck. En försöker fly där uppe. Oh. Oh, nice. Did you hear a game? Där! Yo. Vart var det där? Han dödade sig själv! And if it weren't for team 10, then the US would be shitty. Vänta bara. Achievement time! Ja, Felix, skjut Daniels ansiktet. Aj! Det var som dödade mig! Det var som dödade mig! Andreas, kom nu! Ja, okej. Ja. Where he go? Pika wall. Oh, där är han. Sorry, dude. Oh, han är över. Sorry. Very good. Sorry. Sorry. Sorry, dude. Meow, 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 meow. Det där är lite cringe av honom, förlorar fucking P90 1v1. Han hade the element of surprise också. Ja, faktiskt. Jaha, vi körde på andra. Ja, vi åker hit en gång till. Ja! Får vi se om det är folk här igen. Jag är redo med min gun. Ja, då har vi rushat in här och dödat folk som varit här inne 3 gånger på samma match. På samma sätt. Let's see. Ja, få mig, få mig! Andreas! Vad händer? Vad är oddsen att vi gör det här 3 gånger samma match? Ja, han är här på oss. What the fuck?
Don't scare me like that. You learn a couple things when it gets my age. Hey. Du kan genomblåsa med hovet. Ja. Det här var den bästa vägen vi kunde ha tagit. Tro mig. Jag tror det inte. Tro mig. Här nere! Varför tyckte du bara på mig, idiot? Snyggt. Ska vi anta att det var de i bilen? Men de var de på mig, det var offensivt. Nej, det var inte de i bilen, det var inte de i bilen. Var inte det? Nej. Där var de i bilen. Nice. Q-beam. Den där är droppy. Droppy bombi. Han är sköt på vad där borta, by the way. Hej. Oj! Typ. Jag tar den på mig själv. Martin. Vad skulle vi hitta? En sur. Jag vill inte dö i Pecado. Okej. Okay. Åker till Los Leones. Beer and loading in Pecado. We out here. Ja, där springer någon. Bitch. Finns alla du kan nu, bara trolla. Ja, skelett. Alltså, classic PUBG player. Men alltså, du mördar ju dem på hem. Där borta. Nice. Där borta? Nu är några där nere. Men det är några i huset. Nej, jag vet. Det är inte de jag skjuter på. Hon åker samma grabb typ tre gånger. Oh my god, vad händer? Han lever! Blondiner! Någonting säger vi kommer att döda om typ två minuter. Någonting säger mig att vi kommer döda folk om två minuter. Oj. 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 Ja, vi får väl stanna här då. Ja, utanför zonen. Inte här. Martin. Martin. Jävla dum idé, men. hur tänkte du där, Martin? Jävla dum idé. En motorcykel. Martin. What the fuck? Men alltså vad fan? Jag kan toppa in. Alltså vad fan? Vad är det som händer? Eller vi alla blev så här knappt conscious där, bara skjuta varann. De stannar här. Nej, de åkte in där jag är! Han är låg, han finishar mig. Han finishar mig. Vart han? Ja, han är där framme. Att han inte fucking dör. Så säkert och healar. Alltså han var så jävla låg. Det är mig! Det är mig!
Joho! Ah. Det här är slutet kan många. Det är ska rimligt fan... Nu ska jag simma ner till botten här alltså. Man ser inte ens botten. Va? Det är fisk här! Nej okej, det var en tröja. Va? Ska vi se... Det är safe. Vart? Där är han, jag träffar honom i huvudet, till höger. Nej, det är inte vart. Finish honom, kan. Jag dör ganska bra. Ja. Jag har ingen healing kvar. Skjuter om någon annan också. Okej, två. Nej, du skämtar med mig! Han är där. Jag träffar honom lite. Oh my god, get them boozled! Jag dog i solen. Cycling guys! Jävlar, det är cycling guys! Jo, det är ju en naturdokumentär här. Guys, can you hear us? Hello? Stop, can you hear us? Stop! Don't bicycle in the ocean. Don't be afraid. Don't be afraid, guys. Hur många fucking cyklar har de? Nej. Ljudet är därifrån. Åh, varför stannar jag för Marka? Typ där eller? Ja, åt nice. Marka, du fan. Död. Så. Finish us. Där bakom. Det är någon bakom också. Silenced. Han springer bakom 230. Här då. Ut ur huset för fan! Död. Turkish. No Turkish. Only English. No, English. No Turkey. Ingen kalkon. Fuck, jag trodde det var din ja. Sorry, I have to do it. Sorry. No. Okay, I'll leave you. I will leave you, okay? Come here. Yeah, okay. Thank you. Goodbye. Can you drop me your weapon? Thanks, dude. Thank you, bye. Schysst, eller? Nice. I won't. One down. One more. Okay, keep that. Hello. Det där var fan one ett more, nyttigt shot på den där one. Grabben alltså. So they may be one more. Vart är det där? Är det uppe på taket? Mm. Kolla här då. Bah! Five, four, three.